tänker vi här att de har ju det. Ja, det är ju så betydelsefullt. Vi har då Smålands laguppställning med Jonsson, Anborn, Lundqvist, vidare med Valfridsson, Linge, Kranz, Nordén, Gunnarsson, Eriksson, Lindberg, Sten, Engelsten, Helte, Thunblom, Åkesson, Ryd, Landin, Svensson, Landström, Stoltz, Gidius, Holmberg, Klein och Bräck. Småland som har, precis som jag nämnt tidigare, en forwardsida som verkligen har en bredd. Kanske inte exakt samma spets som Västerbotten tidigare, men en spelare som jag vill lyfta är